Já não, velho. And the weeks come out. Well, let's talk. Just got to do the service. Oh, jag vet att hon har varit med och planerat. Men jag vill inte att du ska be hit någonting. Men Christian, nu behöver du inte podda. Nej, buskas. Skit i kläderna. Du har, vi har köpt kläder till. Nej, jo. Men du, Christian, vi har lite utstyrsel här. Varsågod. Oj, jag måste samla. Hur känns det, buskas? Sådär. Jag måste ha en viss kallning av det. Alltså, det där såg värre ut än vad jag trodde. Ja, men det är match. Alltså, han passar ju. Det är ju just... Ja, nu gick det. Ska man då nu stiga igenom? Fjol upp kallen. Det var bättre. Åh! Oh. Vad fan är det? Va? Du, om du bara visste hur länge vi har planerat det här. Så... Du har varit så jävla besviken. Så. Jävla as. Limmomentet utanför. Är det sant? Jo. Nej, vi tog liksom lastbilen så vi ska få sitta i flaket. Har du hängt fast här? Den här är fastare och finare än din nu. Här är fiss. Du, ta med lite kläder för vi ska ha lite aktiviteter. Vad ska jag ta med mig då? Buskas, vi går ut härifrån nu så har du 3 minuter på att packa det du tror du behöver idag. Ja. Hur länge är vi iväg då? Det kommer du få se. Känner du blåst? Det är ju fint väder i alla fall. Thank you.
här nu. Okay. Han kommer ta din hand här. Tjena! Välkommen! Hej, hej! Välkommen till Visby. Okej. Okay. Och Gotland Skydive Center. Vad är det för något? Skydive Center. Vad låter det så? Ja, det låter inte bra. Då? Ja, det låter som att man ska upp i luften. Ja, det stämmer. Ungefär en 12, 13, 14 000 meter kör vi här, ja. Va? Ja. Nej, vad fan har ni nu ställt till med? Ja, nej, vi hade tänkt att vi ska hoppa lite tandem fallskärmshoppning idag. Ja, men för helvete. Tobbe, vart är du än? Jag ska ta ditt liv. Spring, Tobbe, spring. Så jag tänkte ta och bara kolla lite grann snabbt med flygtornet och se hur det ser ut med vädret där uppe helt enkelt. Okej. Okay. Conny här till Visby flygtorn. Conny till Visby flygtorn. Hur ser det ut med vädret där uppe på 12-13 meters höjd ungefär? Flygtornet här, det är klart och himmel, ganska vindstilla, helt perfekta förhållanden. Ja, det låter perfekt. Tack så mycket. Ja, nej men det här blir väl nice. Har du hoppat fallskärm förut? Nej. Nej, okej. Okay. Så det blir första gången? Mm. Ja, vilket tur att vi har en kille som har hoppat några få gånger i alla fall. Ja, ja. Ett par i alla fall. Ett par, ja. Ungefär en sådär 100 stycken gånger bara. Men det är fixat det. Okej. Okay. Ja. Så vi kan ta av ögonbindeln då. Ja, det är väl lika bra att han får se vad som händer annars. Alltså, han kommer att bli så rädd annars. Tjena! Tja. Välkommen till Lummelunda Paintball. Jaha. Jävla svett. Jävlar, ja. Tror du det eller? Uff. Ja. Är det lättat nu? Ja, bättre i alla fall. Härligt, jävla härligt. Svin. Jo. Ska du jävla så ska du jävla. Mm, jo, du har de jävla engagemang då. Jajamän. Jag är lite nyfiken.
tror det underlättar om man får ta av sig de där glasögonen kanske. Det är psyket. vi har fått nog nu, buskas. Och ni bara skrötar. Jag är livrädd. Ja, vi ska börja göra en liten brasiliansk vaxning här. Nej. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Det blir bra. Kom du in då så ska vi fixa det de har beställt. Kom in så ska jag spraytanna dig lite. Vi måste ju se det. Hur vad kjolen där kanske inte ska vara på, eller? Ja, men den där tänkte jag på. Ja, precis. Ja, men det blir bra. Ja, tur är rakt med. Slut upp. Du får kolla på sig. Nej, någon jävla mot. Okej. Okay. Ja, det blir brunt. Åh, jävlar. Men du har ju fortfarande ett uppdrag. Jo, men det kan jag ta ikväll. Men du, Buskas, nu har vi ett uppdrag som kommer generera en öl. Nej, du får inget mer om du inte har ett uppdrag. Ja, men du pissar på. Men det du ska göra nu då, det är att kliva upp här på Östercentrum på kulturen där borta och dra en liten trudelutt. Just idag är jag stark har jag hört det bra. Där den kommer! Vad bra du känner! Skål på er! Ja, men jag skickar att du känner, ja verkligen. Nu är jag upp det. Det här kommer ju inte bli. Bra, Buskas! Du vänder dig om och kör tillbaks. Aldrig. Jo. Nej. Jo, annars blir det ingen bärs, vet du. Men... Hörru, får ta tillbaks nu? Nej, jo. Det går inte. Vadå inte går? Det verkar lite negativt nu. Nej. Ja. Var det skönt? Ja. Var kallt. Hej. Ja, tack. Du, jag har en grej. Ja, min kompis är de inte 100. Va? De är inte 100, men jag har fått ett uppdrag. Mm. Så här, nu ska jag fråga två brudar. Vad är det bästa sexet? Är det det du ska fråga? Ja. Vad är det bästa? Eller vad menar du? Ja, vem var det bästa? Vad är det ni gillar bäst? Men... Ja, jag vet. Ja, men nu har du ju sagt det i alla fall, så du har ju klarat uppdraget. Ja, jo. Han måste få ett svar. Jag måste ju få ett svar. Okej, Alva, ge han ett svar. Jag vet inte, är det en stämning du har? Ja, typ. På beachen, stället då. Nej, men det var bara det. Ja, tack så mycket. Tack så jättemycket. Ja, men det var bra. Yes. Ha det bra. Hejdå. Detsamma, fan. Detsamma. Du klarar det. Såklart. Nu, jag måste ha en sak av dig.
Ja, din trosa. Håll trosa. Ja, men jag måste bara ha lappen. Men jag har lappen. Ja, bak på trosan. Va? Ja, det har vi. Jag hämtar saxen. Och lappen ska jag ha. Aj! Ja, men jag har ju... Han behöver inte dra upp dem. Ja, men vad fan, det finns ju ingen jävla tång. Du måste spara sönder dem, känns det så. Så. Så? Yes. Aj! Han tyvärr dog han! Hur ont gjorde det? Det där måste gjort ont!